Då inte vi arbetarna. Nej, har du en panna? En panna, nej. Jobbar de bra, tycker du? Ja, alltså jag är jätteimponerad. Titta här, får du se. Så kan du... Gärna så. Ja, visst. Och det är mått och det är vinklar och allt är genomtänkt. Jättebra. Utsökt. De verkar ha varit snabba på att gjort ritningen. Ja, den har varit väldigt genomtänkt. Eller hur, ritningsgruppen? Det är... Loke också. Och Loke. Och vart han är nu är... Där du. Så vi tänkte ge lite mer schema nu, så här ni vet att vi har haft lite ändringar på schemat. Okay. Men vi har lyckats fixa till lite så vi ska hinna här nu på fredagen till idrotten. Så vi har lite nya scheman att dela ut nu. Men... Och så ska vi prata om tisdagen, vilka som ska bada och när de ska iväg och livrädda och bad och bygga imorgon. Designgruppen har väl en hel del här på gång. Okay. Pejaramset finns på gång. Så det känns jättebra. Men själva flottningsverken har kommit ganska långt, längre än de flesta faktiskt. Är det så? Ja. Vi tror att A kommer väldigt långt också. Okej, får gå dit och kolla då. Vi har en liten favorit här, men den avslöjar vi inte, va? Nej, men, det behöver vi inte. Vi avslöjar för Ivo San. Kan jag göra. På fredag. Ah, ja. Tack. Det bra. Tack, Ulla. Tack så mycket. Ja, så hej. Du kommer att redigera filmen. Ja. Tack. Jo. Jo, vad händer? Nu ska vi bära ut den. Okej. Okej, jag bär här då. Jag bär ut den. Jag vill alltså filma så att det är lagt bra. Ska vi byta eller så jag får bära filma? Gör det. Hallå, ska vi ta ut den här eller? Nu jävlar! Sämst är de. Jag kommer drömta. Yeah.
Jag tänkte inte att det är så jävla idioter! Jag vill veta om det är så jävla idioter! Ofrivilliga badarna! Mobiltelefonen har stått.